släppa kontrollen, inte veta vad saker och ting kommer leda till, inte kunna utvärdera det med en gång, utan kanske vänta att det kanske dyker upp om en vecka eller två. Och man har ingen aning om vad det ska ge. Nu när vi drygt ett år senare så kan ju vi verkligen vittna om att det är inte enstaka övningar, utan det är en process som skapar kraften. Under hela processen körde vi olika workshops också, och då visade det sig att särskilt de som tyckte inte att de var så kreativa, de var verkligen kreativa och de kunde verkligen gå ut från deras comfort zone. Ja, det första jag tänker på, och en grej som var vansinnigt rolig, det var ju när vi fick uppdraget att måla graffiti på Röda Sten. Då står man där framför den stora väggen med de här fantastiska färgerna och så ska våga göra någonting som är ganska permanent. Och så står det tre personer bakom och hejar på, kom igen, det ser jättebra ut, våga, kom igen. Och vi skrattade väldigt mycket, och jag tycker just den känslan att få ha kollegor och medarbetare som står bakom en och pushar på och mycket glädje i det, det var väldigt starkt för mig. Och det tänker jag också, den känslan har jag ju tagit med mig i flera tillfällen och försöker verkligen tänka på det. Att pusha på när vi ska göra saker som vi inte har gjort förut. När det gäller det här med bilder så har vi nog alla på kontoret fått en aha-upplevelse hur starkt bildspråket är och börja lägga om våra presentationer så att vi använder mer bilder och mycket, mycket mindre text. Men det handlar ju om att våga släppa texten för att ha som handtag i presentationerna och våga bara prata utifrån bilder. Så att det tror jag är något som alla blivit modigare med. En sak som jag har tänkt på, det är ju att jag känner mig tryggare i min situation. Jag är inte så beroende av att ha ett förberett talarmanus. Jag tror att jag har lite lättare för att bara gå och skjuta från höften. Jag tänker att den här gruppen i framtiden måste fortsätta som de gör. Fortsätta våga ha tillit att det kommer resultat och det ger effekter på alla områden. Och det vet de, så de måste bara stå ut och fortsätta våga gå den vägen. Det jag tar med mig från labbet, det är att våga utmana sig själv och komma utanför sin komfortzon. För det var ju något vi fick börja göra med på labbet och något som vi har fortsatt jobba med.